Om ni ser hur mycket det rinner om mig. Alltså det är verkligen en ny erfarenhet att träna när det är 30 grader varmt. Gisses alltså. Jag har löpt lite granna. Alltså det var så många som var på gymmet nu när det öppnade. Och det är ju så litet rum liksom. Alltså vi var 5 pers där inne. Det var trångt. Klockan är i alla fall 20:10 nu i alla fall. Ja, alltså det är ingen idé att duscha någonting. Så jag ska slänga på mig en bikini och sen ta ett dopp i poolen. Lite nu alltså, klockan är 10:50. Vi kom ju ut lite sent till att sola, men vi har solat ett tag nu och nu är det dags att äta lunch. Det behövs känner jag. Jag är nästan på att somna där ute. Jag är helt såhär groggy typ. Men jag åt ju inte mycket frukost, för jag är ju generellt inte en frukostmänniska. Så att det är lunchen som är min egentligen första måltid. Så det ska bli väldigt gott. Men nu har jag faktiskt börjat lyssna på en ny podcast som heter Älskar du psykopat? Jag har hört om den innan, men jag har inte lyssnat på den förrän nu. Och detta avsnittet heter Tina, min mamma orsakade mitt barns död. Och alltså det är så hemskt att lyssna på. Det är typ overkligt att förstå att det faktiskt har hänt. Men det är det har. Och jag uppskattar ändå liksom den här typen av podd. När man får höra den här mammans berättelse om vad som har hänt med sitt barn. Och så här, med sina egna ord. Det är faktiskt riktigt sjukt. Så att den här podden ska jag fortsätta lyssna på. Jag har hört om den här historien innan. Jag vet inte om det var på typ Framgångspodden, har jag för mig. Det är någon annan som har haft henne som gäst. Ja, riktigt sjukt är det i alla fall. Alltså mitt hår, det ser ut som ett fågelbo. Jesus Amalia. Vad är ens klockan nu? Jag vet inte, 16 eller någonting. Ja, 16:30 kanske. Ja, det är faktiskt 17. Kära någon, jag har lyssnat på 3 avsnitt av den podden nu. Jag tycker den är väldigt bra. Väldigt, väldigt bra. Jag ska dricka vatten. Okej. So this is the outfit for tonight. Nej, men här har vi klänningen. Jag tänkte på mig med ett litet bälte från Monkey. Med hjärtan på. En tröja tänkte jag ta med mig. Och sen så har jag ett par sneakers. Egentligen hade jag inte velat ta sneakers i den här looken. Men jag har en blåsa på min fot. Ja. Vi ska ju då till, vad heter den? Shania. Vad heter det? Malia. Vad fick jag Shania från? Nej, det är längre bort va? Nej, jag tror inte. Malia ska vi. Som är en större ort. By. Är det mindre än här? Nej, men det är mindre än Det är fallet ett annat ställe, vilket är kul. För nu kan vi den här gatan, vi har gått här många gånger. Liksom. Så det är kul att åka någon annanstans. Så det ska vi göra efter middagen. Så att nu först middag, sen. Det är inte riktigt middag idag, så att jag har faktiskt bytt om, för jag känner mig inte riktigt bekväm med det jag hade på mig. Det var inte dagen för den outfiten, så att nu tog jag bara ett linne och en kjol och mina sneakers.
bekvämt. För jag pallar inte med annat high tech stuff. Idag är det onsdag. Och vi är på våran sista heldag. Här på Kreta. Här sitter jag och håller på att ladda upp en vlogg från Kreta. Och jag har inte filmat någonting nu idag för att jag har haft en mensvärk. Så att jag har inte mått så bra under dagen. Men nu känner jag att jag har blivit bättre, jag är pigg och jag har fixat mig lite granna inför middagen. Sista middagen här ändå. Och jag vill ändå filma. Så att nu när jag mår lite bättre får ni följa med. Och sen efter middagen så ska ju vi iväg och leta upp en, vad heter det, en kylskåpsmagnet. Från Kreta. Det ska vi ha. Det är roligt. Ja, här har vi outfiten i alla fall. Senaste kollektionen. Nice! Jag glömmer alltid när vi går här att det går lite ner och jag håller på att snubbla varje gång. Men det var sista middagen då. Tråkigt var att det var inte jättegod mat. Nej, den här var... Det var lite så här sörjer och sånt på. Ja, mycket risgrytor. Ja. Nej, det var... Jag höll mig till mina potatisar. Ja. Som vanligt. Jag har ont i magen nu. Har du? Ja, det börjar komma tillbaka nu. Jag måste ta en Ipren. Mm. Och det är det här jag menar med att vi... Bor bredvid minihagen, eller vad heter det? Miniklubben. Jesus. Men nu har jag i alla fall lagt upp min video. Och nu så ska vi be oss utåt. Klockan är 7:50. Jag ska bara slänga på mig. Den här är för genomskinlig för att ha själv. Så att jag satt på mig en bikini. Nu ska vi leta efter en kylskåpsmagnet. Ja. Kolla här vilken hög... Och polaroids. Jag har tagit det på fullaste allvar. Nu är det slutfotat med dem där. Nu har jag många att sätta upp på väggen hemma. Plus de här får vi inte glömma. De här bilderna som de tog på oss. Och jag tror det var i förrgår natt som jag ramlade ner från sängen. Och alltså, det tar ju lite tag för blåmärkena att uppstå. Och nu har det kommit, hörni. Jag vet inte om ni ser här. Men där ser ni. Det är ett märke där. För att armen slog jag ju då i det här bastanta sängbordet. Som inte rör sig ur fläcken. Det gjorde ont. Japp.
Okej då, då är det dags att säga hej då. De har dåligt väder. Det är bara för att vi ska åka. Det är verkligen molnigt nu. Nu ska vi checka ut. Skall till Malmö, Helsinki eller Arlanda eller Göteborg, så ska man mot höjkort på flygplatsen och checka in vid 32-36. Så man ska till Arlanda, Malmö, Göteborg eller Helsinki, så ska man kanske in vid 32-36. Vi har suttit fast på planet i 2 timmar på marken, fortfarande i Kreta. Klockan är. Men nu börjar vi rulla. Äntligen! Tack att vi har träffat. Klockan är 7:30 och alltså det här har ju varit en intressant dag, to say the least. Jag fick precis med min första måltid för dagen. Innan dess hade jag bara ätit frukost, alltså lite melon. För att vi har inte haft möjlighet att köpa någonting för att det har varit bajs. Alltså, vi var fast i flygplanet i 2 timmar innan det kunde lyfta. Alltså vi fick inte lämna flygplanet. Utan vi satt i flygplanet i 2 timmar. Och väntade på Kreta. För att det var något så här fel med flyget. Och då skulle de ringa dit en tekniker. Det skulle ta en timme för teknikern att komma dit. Och så skulle han kolla på problemet. Alltså, Jesus Amalia. Så att, alltså, vi skulle ju ha varit. Och landat i Malmö. Vid typ 3. När landade vi? Ja, 2 timmar senare. Så 5. Ja, vid 5 typ. Så att klockan är ju 7:30. Och nu börjar tåget från Malmö rulla. Och här ska vi ju sitta i 3 timmar också. Så vi kommer komma hem strax efter 10. Åh, Jesus. Det känns i kroppen nu. Gör det. Men vi har äntligen fått oss lite och äta. Det blev donken på det som fanns i närheten. Och svalnarna ställer ni som ett. Och nu ska vi sitta här då och kolla på någonting. That's the update. Jag saknar mina katter. Jag saknar min häst. Vi kommer hämta katterna imorgon. Ja. Jag saknar dem. Tjej, tjej, vloggen. And we're home! Det är dagen efter, när vi kom hem, vi bara däckade, det var det som hände. Vi har dratt igång en liten tvätt. Vi har mycket att göra här, det blir en städdag känner jag, för det är lite kaos här. Men det är väl som vanligt. Vi ska nu åka och hämta pojkarna, jag är så taggad! Så, let's go! Vi ska hämta pojkarna, vi ska hämta pojkarna. Vänta, jag har saknat bilen. Så jag ser faktiskt fram emot att köra nu. Jag kör ju så himla mycket bil när jag är hemma. Så det här har jag saknat. Ska vi åka förbi Prim och hämta ut paket för att det behövs. Ja, jag har i alla fall 2 paket jag ska hämta på Prim som jag måste hämta ut innan de så här inte går att hämta ut längre.
De skulle ju egentligen levereras till brevlådan, men den var full. Så det förklarar ju saken. Du förstör lacken! Åh nej! I'm so sick of running as fast as I can. Ingen prick. Alfons! Kasper! Vart är de? Hallå! Hej! Hallå! Alfons! Ja men hej! Kasper! Hej! Har du fastnat? Alfons! Alfons! Hej! Oj! Hej! Oj, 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 oj! Oj, oj, oj! Hej, Alfons! Är ni ute, pojkar nu? Hej, Alfons! Är ni ute, pojkar? Hej, Alfons! Hej! Oj, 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 oj! Oj, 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 oj! Release the beads! Välkommen hem! Oj! Oj, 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 oj! Det är stökigt där hemma, vi vet. Oh. Nu får ni leva med några timmar. Jo. Men vis! Hallå! Hallå! Va? Nej. Är du blöt? Är du blöt? Och det var den sista Kreta-vloggen. Skönt att vara hemma. Nu har vi varit hemma ett tag. Och jag har ju lagt upp de här videosarna. Som man säger, borta bra men hemma bäst. Men vi ser jättemycket fram emot att fortsätta åka utomlands i framtiden. Det har varit en riktig eye-opener. Så tusen tack för att ni kollade på den här och alla andra Kreta-vloggar. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs i mitt vardagliga liv igen. Hejdå!